Programmet för dig som älskar TV. Det är dags för TV-krönikan och ikväll har vi att bjuda på detta. Följ nakna mannen Ed Stafford på en öde ö i Discoverys nya reality-serie. Sanningen bakom managementkonsulterna ska fram. Ny säsong av House of Lies. Och till sist, universitetsstudenterna som jagar det övernaturliga i Paranormal State. Ja, men hallå där hemma. Välkomna till TV-krönikan. Jag heter som vanligt Paul Hauka. Det här är programmet som guidar genom TV-djungeln och tipsar om programmen du inte får missa. Och med det sagt så ska jag också välkomna en ny medlem i panelen, Bella Levi, som är nöjeschef på Expressen.se. Mm. Du har verkligen koll på vad som gäller i nöjesvärlden. Ja, det skulle jag faktiskt... Ja, kanske. Och väldigt mycket Melodifestival har det väl varit på sistone för ja. Min del. Det har jag och David gemensamt. Har ni varit runt tillsammans Nej. Då? Nej, jag du jobbar får sitta webb, på så jag jobbar kontoret. På redaktionen och David är den som är ute på fältet. Lyxigt. Mm. Ibland är det bra att inte vara chef. Säger jag, titta på David. Ja, det är lyxigt att vara ute på Melloturné, det är det verkligen. Ja. I soffan också Gurgin, radio- och tv-profil från, mycket annat från Sveriges Radio ja. Och Barnkanalen. Varifrån mer? Instagram. Från Instagram, aha, okay. Ungefär. Känd från Instagram. Jag känner från Instagram. Det är väl en bra titel. Känd från Instagram. Ja, härligt. Vi sätter det på din titel nästa gång. Gör det. Ida Kjellin också är här, tv-producent. Hej. Härligt att ha dig med där. Tack. Och David Lillemäge också, som sagt. Finns på Facebook. Finns du? Känd från får Facebook. Man adda dig? Adda ja, du främlingar? Okay, ja, ja. Vet ni. Alla är välkomna. Om ni är sugna så letar ni upp David Lille. Alltså inte sugna så. Utan om ni vill adda David så kan ni göra det där. Hörrni, ikväll så ska vi bland annat prata om det övernaturliga. Och en som tror på det här är ju Gurgin. Du är fullständigt övertygad jag om att det finns. Jag är fruktansvärt övertygad. Jag hör från hörnet här att ni inte är det. Ja. Jag är fruktansvärt övertygad om det. Sen så, det är typiskt i Sverige. Fan, man får inte tro på någonting. Det ska vara så jävla vetenskapligt hela tiden. Och allt annat är bara en ding-ding-värld. Så jag är irriterad på svensk mentalitet. Det här är ju gemensamt. Varenda program så säger ju Paul någonting om så här. Typiskt är det inte typiskt av svenskar att vara så stela och grå och trista? Men är det inte det här typiskt svenskar? Jag menar, fan, vi har ingenting vi tror på i Sverige. Det är bara en massa yoga på söder som alla söker sig till. Meditation och yoga, men det är väl flummigt om något. Ja, jag tror inte på yoga. Vad säger Bella? Har du sett spöken? Så, när du säger så här, i Sverige, yoga på söder. Då känner jag så här, oj, vad är din verklighet då? Så här, innanför tullarna liksom. Men du är ju nyinflyttad stockholmare. Så att du ja, är eller ganska långt ut på landet. Okay. Där är vi, vi är mystiska. Ja, men jag tror också. Bra. Det kommer bli en spännande diskussion säkerligen lite senare i programmet och vi ska titta på det här programmet som heter då Paranormal State. Det lite senare, men vi ska börja med en naken man på en öde ö. Undrar hur det just gick till när man skulle sälja in det här programmet. Det är Discovery som använder sig av Ed Stafford och den här mannen, han placeras just alldeles ensam och utan kläder på en öde ö. Little fish you can just eat or eat whole, you don't have to gut them because they're so small. So nice. I arrived weighing 89 kilograms. After 43 days, I've lost a lot of weight, and I really need this goat meat. But there's so much of it. I'm planning to eat some and preserve the rest. It's amazing, isn't it? What matters in life? The simple things. Food. So good. Okay, first you've got to do is fight that sense of panic that's very natural when you're in freezing cold water like this. Survival is all about understanding and controlling your reflexes.
Watch as my heart rate drops from 160 beats per minute to 55. It's known as a mammalian dive reflex. Ja, här var det två verkliga machomän ifrån Discovery. Det var Ed Stafford som vi ser i Extrem överlevnad och så Bear Grylls från Man vs. Wild. Det här måste vara ett David-program. Jag älskar Bear Grylls, så är det ju. Ed Stafford känner jag lite så här, men sluta härma Bear Grylls, känner jag bara när jag ser det. Han käkar småfisk medan Bear Grylls klämmer ur vatten ur liksom en lama bajs. Det är på den ur en nivån. Sten, trodde jag du skulle säga. Sten. Det är väl inte så äckligt. Stark. Det är ju rätt fräscht. Lamabajsen är den nya stenen, visste inte. Men det här är verkligen manliga program, säger jag, titta på macho. På det minst omanliga, eller macho vet jag inte. Nej, men det är kul. Det är, man går tillbaka lite grann till naturen, man utmanar den. Lite så här fötterna på jorden. Hur klarar vi oss om hela vår värld som är byggt upp blåser bort? Mm. Det gillar jag. Fruktansvärt bra. Ida? Urbota, dumt och ointressant. Herregud, vad jag inte bryr mig. Och blir så oimponerad också. Vad är det där? Ja, men hoppa ner i en vak. Jag stannar där. Jag skiter i det. Det är så oimponerande. Så här, någon som kan någonting om fysik är så himla mycket coolare. Och du faller inte för det här extra lilla tricket då, att han inte har kläder med sig där på ön? Nej. Det är helt onödigt. Så vet man ju att det är ju så värsta kamerateam. De står ju så här redo med powerbars så det är ju lampor och grejer. Powerbars. Vad säger Bella? Ja, men jag gillade till viss del den här grejen med att man ser hur mycket man går ner i vikt och hur sunkig man blir och sådär. Jag gillar det lite. Men däremot så räcker det nog kanske med ett program och se... Ja, hur många avsnitt kan man göra på det här? Spinna vidare? Sen tycker jag att det är kul att veta hur länge man klarar sig under isen. Det tycker jag. Men jag tycker då kan en doktor i TV4 Nyhetsmorgon berätta det för mig istället. Mm. Så känner jag lite. Mm. Det här är ju inte det enda lite udda reseprogrammet som går just nu. Borta är ju definitivt när och fjärran och packat och klart. Istället så är det de här extrema programmen som gäller, eller varför inte An Idiot Abroad. If I was on my deathbed, there's no way I'd want to be climbing Kilimanjaro. It's not things to do a few minutes before you die. It's things to do in your life. Easy, boys. Easy, boys. It's difficult. He was so suspicious after the last time. Oh, God, Jesus. We've told him that he gets to choose from the list whatever he wants to do. He's like Romeo and Juliet. But that doesn't mean that there won't be a few treats in store that he's not expecting. This is a man who's reluctant. This is a man who doesn't want to do these things. No. Let it happen. No. It's making Carl do things that other people want to do before they die. Yeah, exactly, yeah. This isn't his list. You fucking twat! Route 66, I've heard of. Am I meant to enjoy it now whilst I'm doing it, or is it something you appreciate after? Do you know what I mean? Like a lot of things in life. I mean, in a way, even though I'm sort of eager to have fruit and I'd love to have an orange, I never really enjoy the orange. I'm always happy to get to the end when you can wash your hands. I get sick of it running down your arm. I tend to eat them in the bath. Ha! Ha! That's it, that's it. Good, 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 good. Okay, do go. Go like this. Hey! Hey! Yes, now you see you're using your diaphragm. Fast, aim fast. Aim it on there and do it. Breathe, breathe, do it. Fucking hell. There you go, Carl, you got it. That's hot. Yeah, that's hot. Ja, succén En idiot på resa vars andra säsong nyligen har visats på SVT. Och man kan fortfarande se några av avsnitten på SVT Play. Vad är hemligheten bakom Carl, Ida? Men han är så fruktansvärt bra. Och han är ju inte en idiot på något sätt. Han är i själva verket väldigt smart. Han bara pratar på ett väldigt naivt och uppriktigt sätt. Han kan liksom diskutera små saker på ett sätt som man tänker... Alltså nästan som en stupp. Komiker, men det är inte också en del av hemligheten att han är till viss del spelare eller gör någon slags karikatyr av sig själv? Och att det jag vet inte om han gör det skrivet. Faktiskt. Jag tror att han är lite som faktiskt, fast just att han är smart. Alltså han har ju ett yrke, han var ju radioproducent åt Ricky Gervais. Det var så som de upptäckte honom. Och det som är så fint med Carl Pilkington tycker jag också är att han, så här, han anstränger sig alltid. Han kommer till något ställe som är helt bananas liksom, med någon befolkning som inte pratar något språk och sådär. Och han är alltid så här, försöker alltid prata med alla och försöker alltid förstå. Han är liksom inte så här, han bara, han tycker att det är bananas, men han är ändå på ett schysst sätt, tycker jag. Ni andra, har ni fallit för det här? Jag tror att anledningen till att det har tagits emot så bra är för att han är
på något sätt den här britten, den negativa brittturisten, lite anti-klassiska resereportage. Nu ska vi upptäcka det, fan vad härligt det är här och vad fint det är här. Och du vet, det är lite käckt och så. Att han åker dit, klagar. Ja. Lite den klagande turisten som vi alla har sett. Fast det är som det bästa reseprogrammet jag någonsin sett. Jag tittar inte på reseprogram utan på det här. Men kan man göra en svensk variant av det här då, Ida? Nej, då måste man hitta en så otroligt unik person som Carl Pilkington. Jag kan inte de försökte väl Morgan och Ola kom in på det. Det är den svenska varianten. Ja. Och gick det? Nej. Ja, det drar väl lite de titta söta, i alla fall. Det kanske var. Ja. Fruktansvärt söta. De ska ju iväg till Ola, Conny och Morgan ska ju till USA nu i ny. Suck. Hur ska det gå? Hur ska det gå? Men bygg inte hela det programmet på att det bara ska vara situationer då ingen förstår vad den andra menar och att de ska stå och titta på varandra. Ja, men jag förstår inte. Jag förstår inte vad det är folk gillar med dem. Men det är väl det, de förstår inte. Det är väl det folk gillar med dem, att de förstår typ ingenting. Men skicka dem till Somalia. Ja, men jag förstår inte varför vi gillar några som inte förstår någonting. Sätt dem på ett somaliskt piratskepp för fan. Fruktansvärt. Ship to Gaza. Sätt Morgan och Ola kolla Ship to Gaza. Ja, men så här, gå runt i butiken och bara, här är inga limporna, måste vi flytta på dem. Och så, här, så bara åker de till USA och så bara, aha, måste vi flytta på det. Så här, jag vet inte, men... Det är så mysigt, man stoltserar med sin, den svenska dumheten. Det är lite charmigt att vara dum. Nej, och man ska förminska inte sig själv. Och så här. Det är lite gulligt. Han är så glad för så lite. Han är så glad för så lite. Men du ser, Ida, det är svårare än vad man tror att göra svenska varianter av många program. Hörrni, nu är det dags för veckans första sanning. Managementkonsulter är välbetalda och de har också väldigt mycket makt och de har en dold agenda. De vill ha ännu mer makt och de vill ha ännu mer pengar. Det här kommer fram i House of Lies som nu är igång i en andra säsong på C More Series. We're on our boat off of Cabo. Balls deep, dos chicas. Ingenious spots a sea turtle. And I'm all jump and he's like, no fucking way. And I'm all, if you don't fucking jump, I'm going to push you. And he's all, no. And the motherfucker pushed me. Ah. Stop playing games. He pushed you in. In the agua, yeah. My friend. Who could see that fucking coming? Oh. Dude, that's my favorite story you guys tell. Every time you say it, I'm like, ah, this is the best story ever in my entire life. Right? Dude, you know us. We're always pushing the fucking envelope and shit. Sure. Am I right, bro? 100% right, bro. That's what we're all about. Check it. Yeah. Yo, Amber! Yeah? Bring out the AKs. Oh. Holy shit. Your girl's got guns. Baby doll got weapons, too. This is some top secret shit. Oh. Now that you've seen it, we may have to kill you. Whoa. Okay. Hey, Marty, do me a favor. Say hello to my little friend. Hey, hello, little friend. Yeah, put your mouth on it. Do what? Maybe do it! Ja, David är helt förälskad i det här House of Lies i en andra säsong. Han sitter så nöjt där borta och myser. Jag är inte helt förälskad. Det var en lögn, kan man väl säga. Säsong 1 var väldigt bra. Don Cheadle är ju en grym skådis. Det är ett under att han är med i den här serien, kan man väl säga, nu i säsong 2. Men då byggde det mer på deras jobb. Nu handlar det mer om det här att det kommer sprit ur det här vapnet, såklart. Liksom. Det handlar mer om sprit, att spy på varandra, att... Ja. Så inte nog med makt och pengar, utan nu är det sprit nu och lever, sex? Numera lever managementkonsulter som rockstjärnor. Liksom. Det är Californication, Entourage, Hank Moody gånger 1000 försöker de göra. Liksom. Den bygger på en bok från början, så här, typ Confessions of a marknadskonsult. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Managementkonsult med det. Som hade skrivit om sitt liv, liksom, alla bizarra saker som han var med om som de gjorde i serien. Men nu fick man ju inte säga Kristen Bell är med. Hon är väl det bästa. Hon som spelar Veronica Mars som jag gillar väldigt mycket. Men jag gillar inte den här. Bella? Nej gud, jag gillar inte alls såna här serier. Jag, som du sa David med Californication. Jag älskade Californication i början men nu har det också ballat ur. Och när det blir så här liksom, då tycker jag att det är så här. Håller de fortfarande på med det här att de ska vända sig och börja prata till kameran? Ja, finns det gör de, men det köper kvar? Jag. Det har jag inte så svårt för. Liksom. Det kommer då och då. Marty Khan som han heter, som Don Cheadle spelar, vänder sig, ja, säger något snabbt. Men vadå att du ska känna dig som tittare att... Du känner med honom då? Nej, alltså jag kan inte säga att jag känner med honom eller mot honom. Utan det är bara det knepet kommer in då och då. Det ger ingenting, men det stör mig inte heller. Liksom. De fryser allting, eller hur? Mm. Det är som att de fryser allt och sen bara, apropå det, så är det. Så går de vidare. Men det gör de väl i House of Cards också väl? Ja, precis. Där är det lite snyggt på ett annat sätt. Liksom. Verkligen. Fast där tycker jag att de förklarar uppenbara saker på ett annat sätt. Här är det bara, här blajar han ju bara vidare liksom. Mm.
I House of Cards så är det ju så här, aha, nu behövde jag inte jag tänka ut det själv, tack. Men för mig som aldrig sett det, är det här en supergrabbig serie som man ska vara liksom supertuff? Ja, det har blivit det framförallt. De har ju försökt, det är liksom en crossdresser till son, har Marty Khan, hans pappa är någon slags hippie, hans exfru är numera lesbisk. Men det är liksom, man märker att alla de ingredienserna har de bara kastat in för att också kunna göra sen att de här två ja, managementkonsulterna som man såg i klippet ska ut och ja, ligga med prostituerade på olika hotell och liksom dricka sprit ur en kalasjnikov. Så att... Vilken höjden av manlighet när man dricker en stor sprit ur en kalasjnikov. Jag tror att vi har genomskådat oss själva. Och... Ingen fest utan sprit med kalasjnikov. Ja. House of Lies som går i en andra omgång då på C More Series. Nu ska vi ut på gatan och kolla vad mannen och gatan, mannen eller kvinnan på gatan har att säga där. Och sen kommer det handla om både Cityakuten som kommer tillbaka och även övernaturliga saker som Gurgen ska försöka övertyga oss om. Men först ut på gatan som sagt. Problemet är egentligen att det är inte så bra program kanske oftast. Jag tycker till exempel att många program är väldigt sega, ungefär som Bonde söker fru kanske. Det är väldigt långdraget och tar många olika avsnitt. Eller vi kan titta på till exempel Melodifestivalen som man nu håller på flera olika deltävlingar. Så det är nog snarare det. Jag skulle vilja se lite mer actionprogram kanske på tv om man säger så. Mm, lite mer action på tv. Melodifestivalen har väl haft sin bästa omgång nu, ja, någonsin. Jag tycker att Melodifestivalen är ett ganska dåligt exempel. Det är klart att det är 6 veckor som är, men det är ändå så här lördagsunderhållning och det är extremt många som tycker om det. Sen kan man ju ta som Ensam mamma söker, kan ju inte jag förstå varför de fortsätter att visa. Medan Bonde söker fru älskar jag och jag fattar inte varför inte jag gör, men jag gör det. Och det bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Men... Ja. Drömmen om livet på landet kanske? Nej, verkligen inte. Men när det kommer till dramaserier så är det väl också stor skillnad mellan till exempel det som HBO gör där det kan vara 10 avsnitt per säsong och så det som de stora reklamnätverken i USA gör där det ska vara 24 avsnitt per säsong. Mm. Då har det ju en tendens att bli mer urvattnat, Ida. Förlåt, vad var frågan? Det var ett påstående. Det var ett påstående. Ett påstående för dig att bemöta. Nej, men att det lätt blir för många avsnitt av... Jag vet inte, om man gillar en serie så vill man att det ska ha många avsnitt. Så är det ju. Jag blir besviken om jag säger... Ibland är det ju så att en säsong så här, Parks and Recreation, det här hade bara 13 avsnitt av olika anledningar. Och så har nästa säsong 25 avsnitt. Och då blir jag jätteglad för jag vill ha många. Om det är en serie som jag tycker är tråkig så är det klart jag tycker att... Mm. Men effekten kan ju också bli som med House of Cards där man då gör, vad var det, 13 avsnitt från start, lägger ut alltihopa på en gång och så sitter folk och tittar på det här över en helg, har sett allt, nu vill jag ha säsong 2 och de säger ja men säsong 2 det kommer kanske om ett år. Mm. Lägg inte ut alla avsnitt på en gång. Nej. Eller hur? Det kan vara bra eller gör alltid miniserier så den här tjejen blir nöjd. Men det som ofta händer, som hon kanske tänker på också, nu pratar hon ju i och för sig inte om några serier alls, utan om program hon kanske då gillar men tycker att de pågår för länge, men då får man ju köpa det liksom. Riktigt bra serier, då kan man också låsa in i någon form av arkiv, spara några år och sen plocka fram igen. Och ett exempel på det är väl Cityakuten som väl på något sätt har varit sjukhusdramornas sjukhusdrama. Cityakuten som också var kanske TV3s mest framgångsrika inköp under många år. Nu kommer Cityakuten tillbaka i USA, har avsnitten visats restaurerade i widescreen 16:9 och i HD och nu är de också här på svenska TNT. I hate it when you do that. Come on, it's fun. Someone calls and says your name. It makes me give a sigh. What you wrote was really sexy. You must have a taste in your mouth for something to come all this way out here. Have you guys ever... No! I'm gonna miss you. I love you, Carol. ER, Monday to Friday at 7 on TNT. Nästan 2 timmar med Cityakuten varje kväll, va? Något för David. Jag gillar inte Cityakuten, jag gillar inte sjukhusserier, men allt för att se en ung George Clooney i HD. Ja, det här alltså, så word på det. Så word på det. Jag skiter i sjukhusserier, men George Clooney. Gud vad tante, word på det. Det är för att jag försöker imponera på Gurgen. Jag har aldrig sagt word i hela mitt liv. Och så bara säger det flera gånger. Hur länge kan vi stå ut med de här sjukhusserierna? Hur länge håller de? De har ju varit borta ett tag. Vi har ju ingen svensk sjukhusdrama just nu. Men efter det gör så kommer ju alla de här
OP7 och vad de heter, olika varianter. Men just den här scenen, finns det en tid för att vi ska få dödsång istället? För att jag har inte förstått, vad är grejen med en sjukhusserie? Nej, men därför att alla som kommer till ett sjukhus har ju en story. Och sen så kan du ha en story mellan de som är med i serien. Och ibland så kan du till och med väva ihop patienterna och personalen. Men jag fattar inte, Grey's Anatomy går ju på Kanal 5. Det är ju en typisk sån här serie, som exakt som den här. Mm. Fast så här, lite snyggare, folk är lite mer... up to date. Ja, det är nästan 20. Cityakuten är nästan 20 år gammalt. Precis. 20 år. Ja. 94 var det premiär. Fett gammal. Men hur skiljer sig Grey's Anatomy från Cityakuten då? För någon som, alltså jag har aldrig sett det. Tittar inte på sjukhuset, jag somnar när jag ser det. Men hur skiljer sig de här två? Är inte samma sak? Jag kommer inte ihåg. Men vadå, det är lite som att man säger så här, ja, men det är två serier som utspelar sig och det är tjejer i New York City liksom. Så här, inte det samma sak. Det är ju inte samma sak. Mm. Alltså det är bara inramningen som är samma grej. Det är en genre, det är så här, polisen som sätter fram mördare, inte det samma sak. Det finns 100 stycken, så kan man inte säga. Cityakuten, eller ER som det heter i original, på TNT. Två avsnitt varje kväll till och med. Nu, Gurgin, så ska du alldeles strax här då få berätta om dina övernaturliga upplevelser. Vi ska börja med att titta på ett klipp från ett program som heter Paranormal State. Och här handlar det om universitetsstudenter som just jagar det övernaturliga. It looked like a dark figure walking from the cabinet across the room. Who do you think is the person doing this? My mom. Then she was murdered in November. Her body was blown up in a trailer. After the night upstairs till 3, that was unacceptable. Come on now, don't be shy. Whoa, do you hear that? Something touched your hair. Did you feel it? Yes. Something just touched my leg. Back of my left leg. My name is Ryan Buell. As a child, I was plagued by the paranormal. So in college, I founded a group known as the Paranormal Research Society. Now my team and I help those who were haunted like I was. This is Paranormal State. Tack vare att den här promon är fullkomligen dränkt i specialeffekter och spännande musik och lite gnisslande ljud så får jag nästan lite kalla kårar. Och Bella, du som har tittat lite närmare på det här också, du blir också lite rädd. Ja, men det är lite läskigt med folk som springer runt i mörker och dörrar som smäller igen. Och så är det någon stor snubbe som bara skriker så här, oh my god. Och så bara alla springer runt. Ja, men ni vet. Och så är det mamma som gråter och bara, mitt barn blir kramat av ett spöke 3 gånger nu. Och så här, bara... Gurgin älskar det här. Helt fantastiskt. Ryan Buell som programledare, hela de här Pennsylvania State University-studenterna är helt briljanta. Det är ju en förening som finns på riktigt och de jagar ju där på riktigt. De tror ju på det här på riktigt också. Det är ju någonting som i Sverige, jag vet inte om det hade gått hem och att göra någonting liknande. För att... Men vad går det ut på? Berätta. Men det är så här, till exempel, senaste avsnittet som jag såg var, ska se om jag minns rätt, ja, men typ, min dotter hör röster. Och sen så är det någon jävel i släkten hade otillåtet haft en så här satanistisk get-together i vardagsrummet. Det skiljer från tillåtna satanistiska get-together som man kan ha. Så att man klerar i ett släktmöte och bara, nu kör jag här. Ja, men, satanistisk träff liksom. Jag vet inte vad de gör, dricker te och ber till satan. Och så har de inte stängt den ceremonin. Och så har de bjudit in massa jävla som vandrar i hemmet och så. Men det här är alltså ju inte en dramaserie, utan det här är ju reality. De har ju slagit på lite krigsmusik och lite så här, ni såg ju lite gnisslande ljud. Det är väldigt dramatiserat. Ja, det är mycket dramatiserat, men det är ju riktiga fall. Googlar man på fallen som jag har gjort, jag är helt besatt av sånt här, det är det enda som betyder någonting för mig. Så är det ju, så kan man se så att det är familjer som de har skrivit i forum, trådar, de har skrivit liksom blogginlägg. Där de vädjar på hjälp. De har förmodligen hittat dem därifrån också. Jag tycker det är lite vidrigt. Det är ju det. Mm. Men det är ju riktiga människor med problem. Det finns någon jävel som vandrar in i hem. Kan jaga bort den här personen? Men det är ett starkt, starkt kristet perspektiv på det. Alla är superkristna. Det är ofta att när de inte kan lösa det, då hämtar de en katolsk präst. Och så ska de sakralisera hemmet med lite vigvatten och så här. Men det är mycket bra. En av mina favoritserier. Och ni bör gå och se det. Ni som inte är troende på spöken. Och övernaturliga. Troende. Fast någonting som är lite... Är det alltid ett medium? Ni som inte är troende på spöken. Ofta är det medium. Ja, men då kommer det alltid ett medium som har typ 2 olika färger i håret och en skinnrock.
kvinna eller man. Det, men det här är nya. Det här är nya. Paranormal State på sjuan. Det ska vi definitivt kolla in. Hörrni, jag är väldigt fascinerad av världens storstäder. Och i Discoverys senaste program Strip the City så får vi se hur infrastruktur, byggnadsverk och städernas alla möjliga tänkbara olika system är uppbyggda. Jag älskar det här. This one is probably the most famous bridge on the planet. The Golden Gate Bridge. It stretches a kilometer across a windy strait that's 100 meters deep and full of vicious currents. To survive in this extreme location, the Golden Gate has some heavy engineering hidden under its elegant exterior. Its foundations stick 20 meters deep into the solid rock below the seabed. ...150,000 tons of concrete lock the 250-meter-tall towers firmly into the ground. Concrete blocks reach deep into the rocks on the banks. They anchor the two main cables that hold up the bridge. They're made of 130,000 kilometers of steel wire. Enough to circle the globe three times. The Golden Gate has withstood the elements for 75 years, but its biggest challenge is yet to come. Ja, trots att de var skeptiker innan så kan jag nu säga att i soffan i alla fall så hör jag lite spännande. Du är såld på det här, Ida. Verkligen, gud vad spännande det var. Det är lite så här, så funkar det. Kommer du ihåg de här böckerna man hade när man var liten? Och det förklarades olika saker byggda. David skulle säkert titta på det här. Ja, men jag gillar det också. Jag gillar Discovery. Jag har ju ett program som heter just Hur funkar det? How it's made. Det är ju fantastiskt. Från korv till läsglasögon liksom. Det är fantastiskt. Och ännu roligare då när det är stora saker. Från häst till lasagne. Men det är också för att de dramatiserar det så bra och säger att så här, det vad heter det nu? Deadly currents, the bridge must survive. Då är det klart att det blir spännande. Hur ska bron överleva? Ah, det är inte bara att bygga en bro där de måste konstrueras efter vad det är för strömmar och jordbävning. De är dödliga, de strömmarna. Ja, det är deadly. Det som är viktigt. Bella, gillar du det? Ja, jag är inte lika såld som... inte lika såld som David. Men jag tycker att det kan vara intressant. Så det är inte för långdraget, för långsam röst. Mm. Sen fortsätter de då i den här serien att beta av olika städer och olika byggnadsverk eller olika system i världens metropoler. Hörrni, vi hinner inte med mer den här veckan, men det finns mer av TV-kronikan på nätet, tvkronikan.se. Där kommer ni i kontakt med oss eller om ni vill se något av klippen igen. Tack för att ni var här, Bella, Gurgin, Ida, David. Vi ses igen om en vecka. Ha det bra. Hej då!